tacka för det och konstatera att det då är dags för efterrätt. Yes. Och då har vi bjudit in Instagram-favoriten Frida Svanberg. Välkommen till Nyhetsmorgon. Tack så mycket. God din morgon. Grej är ju liksom att baka veganskt. Ja, precis. Hur kommer det sig att du har snöat in på det då? Nej, men alltså, jag blev vegan för 3 år sedan. Och jag har alltid gillat att baka. Sen insåg jag när jag skulle baka att det fanns inte så många goda recept på veganska bakverk. Och jag ville liksom inte använda dadlar och nötter och avokado och sådana där saker i mina kakor. Nej, men jag vill väl gå och fika på en vanlig kanelbulle som alla andra gör. Du vill inte fika där med din dadelbom. Nej, liksom. Det är inte. Jag... Det är ju inte riktigt samma sak. Nej, det är ju inte det. Så man måste inte vara supernyttig bara för att man är vegan. Man kan fortfarande vilja ha en fika liksom. Absolut. Okej. Okay. Och då är det inte särskilt svårt. Nej, det är det faktiskt inte. Jag använder ju kikärtsspad istället för ägg. Funkar det lika bra? Ja, det vispar man som... Man vispar kikärtsspad och socker precis som man gör med ägg och socker när man ska vispa det pösigt liksom. Och det, okay. Och det funkar på samma sätt? Ja, i princip. Vad lustigt. Ja. Det är ju ett jättebra trix då, för det är ju det man tänker tror jag när man ska baka. Så här, om man inte har ägg, vad gör man då? Ja. Och då gör man så där alltså? Då gör man så. Okej. Okej, ja, men då så, och idag ska du bjuda på vad då? En vegansk kärleksmums. Trevligt, det är ju en riktig klassiker. Ja, och sen ska ni få göra lite cheesecake i glas där, tänkte jag. Okej, ja, men då så. Ska vi sätta igång med detta då, så att det är klart? För vi får ju vänta till slutet av programmet, då får vi äta. Men, okej då. Men då vill jag att det ska vara klart också. Okej. Ja, det förstås. Vad ska vi göra för oss? Soraya kan hälla i lite kaksmulor där i glasen. Ja. Och du kan börja vispa lite färskost. Färskost? Det här är färskost, men alltså, när vi säger ost, men den är växtbaserad. Ja, den är växtbaserad, ja. Alltihopa ner bara. Det var rubbet ner bara där. Bara kör i det där. Men du Frida, om det är vegans, då är de här kakorna också då. Det är inte en massa fel grejer i dem. Nej, det är smör det inte. Och inget sånt. Nej. Vad är det för kakor? De där är köpta digestivekex. Och de är de veganska? Veganska, ja. Visste inte jag. Okay. Det är de. Det är faktiskt mycket som är veganskt utan att man tänker på det ju. Ja. Så jag får läsa på baksidan av förpackningarna rätt ofta. Och de här har ju smulat jättefint. Ja, de har mixat i en mixer. Och så ska vi varva med lite cheesecake-kräm och toppa med lite kolasås och blåbär sen. Vill man ha mer än det här? Nej, men det räcker så. Ja, det är bra så. Mm. Okej, okay. Ska säga det. Jag tvättade händerna precis inför här. Det gjorde jag med. Sen har vi växtbaserad sån här motsvarande vispgrädde, va? Ja. Då kör jag typ, vad sa du? Ja, men typ stopp. Herregud. Stopp. Nu får du vispa. Nu kör, och sen kör vi... Nej, inte än. Nej. Nu får du vispa först. Vad bra det går för mig. Så tydlig, så det är som i schacket där förut. Så bra går det. Men... Bara dra på. Och du... Jag får se om ni har vad jag säger då. Nu gastar jag lite grann över den här. Men alltså, det här visade sig väldigt populärt på Instagram där du stod. Ja, det blev väldigt populärt. Jag insåg ju det ganska snabbt att... Ska vi stänga av, eller? Ja, så vi hör, vad vi tänker. Aha. Nej, men kör på du. Ja. Men jag insåg det ganska snabbt att det här är nog efterfrågat bland väldigt många. Mm. Och nu är det också efterfrågat bland... mjölkallergiker och äggallergiker och sådär också ju. Eller folk som har kompisar som är veganer och sådär. Och mitt mål är att kunna bjuda på... Alltså man ska bara kunna baka en kaka och bjuda alla på den. Utan att ha massa specialkost. Och så tycker alla att det är lika gott. Ja, precis. Det är väl jättebra? Precis. Hörrni, vi får se om det duger. Vi är strax tillbaka. Mot maten, men mot efterrätten. För vi har ju Instagram-favoriten Frida med oss här som bakar veganskt denna morgon. Du tröttnade på att käka dadelbollar och annat sånt där. Det gjorde jag. Det är ju inte lika gott som socker och mjöl. Nej. Och finns ingen anledning, säger du. Här framför oss har vi ju kärleksmums, klassiker. Yes. Men alltså, den här liksom, den ser ju precis ut som den ska. Hur får man till fluffigheten och allting? Liksom? Jo, men då istället för ägg så vispar jag kikärtsspad. Och strösocker fluffigt, som man gör med ägg och socker. Och då ser kikärtsspad ut så här. Så det är som men liksom smakar det kikärt då? Ja, men här, det luktar ju inte så gott om vi ska lukta på det nu. Nej. Men i kakan så smakar det ingenting. Nej, och då beter den sig som ägg helt enkelt? Ja, precis. Så då häller jag upp och i med socker och sen vispar med elvisp. Precis som man är van vid att göra med ägg och socker ju. Men alltså, det är ju lysande. Ja. Den där spaden, nu skäms jag att säga det, men den brukar jag...
Ja, men det ska man inte göra. Den ska man spara. Perfekta ägg bara. Ja, men det är jättedumt ju. Ja. Nej, men en otroligt bra substitut för ägg. Mm. Ja, okej. Okay, så, precis. Så den bildar ägg i detta. Och sen så måste det vara... Man vanligtvis har man mycket smör ju förstås. Men där finns det vettiga veganska alternativ. Då är det mjölkfritt margarin. Mjölkfritt margarin. Och, vad är det gjort av då? Då kan man... Ja, det är ju alltså vegetabiliska oljor. Okej. Okay. Snarare. Så alltså, det smakar ju också... Ja, men, man känner ju ingen skillnad. Det är ju precis som en klassisk kärleksmiddag. Vad bra! Alltså, det här är, kolla det där, hur gojs den ser ut där. Ja, här får du en redig bit. Tacka. Ja, mycket gojs ska det vara. Ja, precis, jag är det ska vara sådär krämig. Liksom. Rätt in i kakhålet. Rätt in. Kör bara. Mm. Det var bra, va? Mm. Jag gissar det också. Mm. Fortfarande varm också. Mm. Ja, vad bra. Men det smakar precis som liksom originalet. Ja. Vad bra. Det är det som är meningen. Ärligt talat, det är inget du säger. Det är ingen skillnad. Okej, cheesecaken då. Den är också väldigt nyfiken på. Vad gör du nu? Nu häller jag på lite kolasås. Ovanpå här. Och så tycker jag att vi toppar med lite blåbär. Och det här är liksom en dekonstruerad cheesecake kan man säga. Att man har liksom plockat isär den i sina beståndsdelar. Ja, väldigt coronasäker tycker jag. Man får en portion var. Ja, absolut. Precis. Och du har ju såklart tvättat händerna. Ja. Ja, det har jag gjort. Men och själva, själva kakan, jag hade ju lite kaksmulor i botten. Ja. Och sen då själva cheesecaken. Ja. Vad var det? Växtbaserad färskost och växtbaserad vispgrädde, florsocker, vaniljsocker. That's it. Ja. Det känns som att det är faktiskt det här måste ganska vi testa enkelt. Med. Men alltså kolasås, kan det vara livets mening, eller? Ja, jag tror det. Eller hur? Ja. Jag tror också det. Oj, det blev väl OK, va? OK, fantastiskt. Hur gör du kolasåsen då? Sirap, socker, grädde och margarin. Och växtgrädde och växtsmör. Margarin. Mm. Mm. Jag har svårt att prata här, men du är aktuell. Fantastiskt. Och du har ju dessutom aktuell med en bok. Ja. Så att de som känner igen dig från Instagram, där finns det sånt och mycket mer. Ja, det gör det. Stort grattis till den, vad fin är det. Tack så mycket. Ja, den är jag väldigt nöjd med. Ja, måste du vara. Resten av recepten på den här nivån så är det bara att njuta. Vi är så glada att du kom hit och inspirerar till vegansk bakning. Tack snälla Frida. Mm. Tack för att jag fick komma. Vi käkar vidare och så lämnar vi över till Malou. Tack för att du var med oss. Vi ses imorgon.